I veckans Sparpodden. Jag undviker aktivt att bli fattig igen. Alltså, de som har minst stålar, de ska väl bidra. Jag ska inte ha något bidrag. Så jag spotta på dina bidrag fyra av fem gånger går det ganska dåligt. Alltså att jag satsar på nå någonting som jag tycker det här var kul. Så säger han så här. Äh, det här är lite så här insider-tips. Jag åh, äh, insider? Har du förstått nu att jag verkligen, verkligen avråder dig till det här? Jag bara, ja. Äh, Tack. Han har vunnit Robinson, har varit i riksdagen som riksdagsledamot och driver en hel del bolag. Men framför allt är han en färgstark person som gått från fattig till rik. Jag säger varmt välkommen, Jan Emanuel. Tack så mycket. Du är kanske för många unga. Känd för att vara liksom på Instagram. Du har den biten där. Och sen vet folk bara att... Du är rik. Det är liksom den grejen många unga har för bild av dig. Och Det vi ska ju fokusera på är ju att den biten. alltså Inte bara att du är rik, utan vad du gör. Hur du, för jag antar att det är någonting du gör kontinuerligt. Jag undviker aktivt att bli fattig igen. Så kan man säga. Och Det, du säger att så här, det är typ den viktigaste grejen, att du undviker aktivt att inte bli fattig igen. Mm. Det låter som att du har varit fattig och att det var rätt jobbigt, eller? Ja, jag tror att alla som har fått smaka på fattigdom inte känner någon som helst romantiserande kring det. Och Jag tror att det är väldigt väldigt få personer du kan leta reda på som säger att jag längtar verkligen tillbaka till när jag var fattig igen. Jag skulle säga att fattigdom är inte kul. Men Det är, så här, det är klart att det är roligare att vara riken än fattig, eh, men... Tvivelsutan, skulle jag säga. Att Det är ett oomkullrunkligt faktum att det är enklare, roligare och bättre att vara rik än att vara fattig. Tyvärr är det ju ingenting du kan välja bara rakt upp och ner. Men samtidigt så har väl jag upplevt att typ den svenska drömmen kontra den amerikanska drömmen här att eh, alltså det räcker med en viss summa. Du har... En, en, så här, ett radhus som du inte kanske äger helt, utan den är på belåning. Sen har du ett helt okej okay jobb, en Volvo, en Vove. Är det liksom Men det lockar inte dig att vara där med förmögenheten? Nej, jag är nog mer en Göran Persson-person utifrån den klassiska valsloganen. att Jag är jag är stolt, men jag är inte nöjd. och jag tror att Det är ganska få människor som tänker och som också gått in och tänkt så här att men nu blev det för mycket pengar. Det där var inte skönt. De sista tusen lapparna måste jag nog göra någonting av, kasta bort för att det, nu blev det för mycket. Jag tror att det finns, en, några, det finns ett fåtal saker som du liksom inte riktigt kan få för mycket av. Alltså, kunskap är en sån. Det är sällan man tänker att nu blev jag lite för smart. Och pengar är också en sån att det är ganska sällan man känner att nu fick jag lite för mycket pengar. Men samtidigt så har man väl hört om att så här, pengar är ingen garanti för lycka eller en viss gräns. När man väl känner att man har ekonomisk trygghet så blir det lite mindre akut och så. Men du har inte känt. Känner du att ju mer pengar du har, desto lyckligare kan du vara? Ja, det är väl. Först ska man nog fråga sig, är det just lycka som, som man eftersträvar? Och om man då säger att ja, men... Det lyckas med upp i livet. Då blir du också svaret skyldig. Vad är lycka? Så först måste vi då definiera vad är det du egentligen frågar efter? Och sen så får vi komma fram till tillsammans att vi pratar om samma sak. Sen får vi ställa om frågan. Men om jag vänder frågan till vad det är som driver dig? Vad, vad är det som får dig att känna att eh, du vill fortsätta jobba? Du vill fortsätta gå framåt, du vill fortsätta investera, fortsätta driva företag. Vad är din drivkraft då? Jag hade hoppats på att du skulle liksom haka på där så vi kunde få problematisera lycka, men det där fick jag ju chi. Men om, om jag då, min vana trogen, ändå håller kvar på det jag egentligen vill prata om, utifrån det. frågeställningen. Så skulle jag säga att just, just lyckan, det man då ibland förknippar eller säger att pengar ger, gör dig inte lyckligare. Det pengar definitivt gör det är ju att ditt liv blir väldigt mycket enklare. Om ditt liv blir enklare ja, så då kan det också per definition bli roligare. När man har kul det är ju ofta det ofta eller lyckan alltså, Åh, vad lycklig jag är! Nej, gubben, jag skitlar dig. Du är inte lycklig. Eh, stor skillnad. Oftast kan ju lyckan vara att få uppleva sina barn vara friska eller vinna sin fotbollsmatch eller liknande. Och för att du ska kunna ha för möjligheten att faktiskt kunna välja när du vill gå på en fotbollsmatch och för att kunna gå och säga så här, men vet du vad, klockan är ett. Jag går och hämtar mina unga nu och, de, och någon säger så att det kan du väl inte göra? Du var ju ett möte och jag säger du att mitt liv det finns liksom inget högre värde i mitt liv än att åka och hämta mina barn klockan ett, så du kan ta ditt möte och hoppa i havet. Och varför kan jag säga så? Jo, det är för att jag har ju tillräckligt mycket pengar. Jag är inte beroende av någonting annat. Och det skulle jag säga, det är den lyckan som pengar kan ge mig. Men för att det låter ju hur härligt som helst. Jag kan tippa på att det finns många föräldrar som känner en stress i vardagen och säger det där hade varit rätt skönt att kunna säga. Hörni, mm. jag går och hämtar mina barn nu för jag vill det. Ja, ja, precis. Äh, eller jag åker ut med båten eller vad det nu måhända vara. Men prioriteten ska alltid ligga hos det som är viktigt. Det jag försöker säga det är, tänk på det som är viktigt på riktigt. Det här hoppa fallskärmslyckan, eller åka privatjättlyckan, Den tror jag, den kan man nog både ha och vara utan. Men den tryggheten som rikedomen ger, att du faktiskt kan välja och prioritera själv i ditt eget liv. Den tror jag är svår att överskatta. Men ofta hamnar man i det här dilemmat att för att bli rik så känner många att ja, men mitt sätt att tjäna mer pengar, det är att jobba mer. Jag tar ett extra pass, jag gör det. Men det är ju, då säljer man mer av sin tid, vilket man kanske man vill ju ha som dig, att du vill vara fri med din tid, att göra vad du vill med den. Hur, hur... Kommer man ur det och eh, drar igång så att man, man kan både få tiden och kunna leva på sin inkomst? Det är beroende på vad du vill göra med ditt liv och på vilket sätt du vill ta dig an livet. Om ditt anslag är så här... Vad är min målsättning i livet? Vad är min livsuppgift? Är det är att jag ska samla så många kronor jag bara kan på banken. Okej. Okay. Jag tror att det livsmålet kan, väga dig, kan kan leda dig i vilse. Utan jag tror att ett livsmål, ett klokare livsmål kan vara så här, vad vill jag göra med livet? Och det tänker så att, vet du, jag älskar blommor. Blommor är det, jag bara älskar dem. Jag vill hålla på med blommor. Och så utbildar du dig till vad du nu kan utbilda dig till när du tycker om blommor. Så att du blir en rackare på att få blommor att växa och bli vackrare. De här blommorna kommer ju, i och med att de är så pass vackra och du hittar till så att de luktar gott också. Det här kommer betyda att de blommorna kommer folk vilja köpa. Och du kommer sälja dem med stolthet för att du har lyckats få fram de finaste blommorna. Det ditt engagemang och intresse kommer göra, det är att blommorna kommer sälja. Du kommer få in mera stålar. Du kommer kunna odla ännu fler blommor. Och folk kommer titta på dig och tänka att shit, vad bra det går för honom med hans blommor. Så där vill jag också göra. Och du kommer tänka att fan, nu funkar det bra att kränga blommor i Uppsala. Jag älskar ju blommor. Jag vill, sälja, jag vill att de i Göteborg också ska ha blommor. Då kommer du öppna en butik till med blommor och det här kommer sprida sig. Och du har skapat någonting och du har uppnått någonting i målet som betyder. Att det som du vill göra, det fick du göra, men det i sin tur genererade pengar. Där någonstans kommer du landa rätt. Får man tolka det som att du menar att ens passion också ska vara ens jobb, sin inkomstbringa. Om, om din målsättning snarare är att du ska få ett liv som är ganska enkelt att stå ut med. För enk det ska man veta att livet är inte speciellt enkelt att stå ut med. De flesta dagarna är just stå ut med-dagar och därför så behöver ju de där stå ut med-tiden som är en helt vanlig dag. Om du förgyller dina stå ut med-timmar om du, om du på jobbet lyckas göra sådana saker som du faktiskt skulle kunna tänka dig att göra även på fritiden, så vips så får du ett bra liv. Men om du jobbar med saker som du bara så här, egentligen... Det, jag, jag, hade jag fått betalt för att skära med handledarna, handlederna så är det ungefär samma sak. Liksom. Då tror jag att du är på fel ställe i livet, eller fel position, eller kanske på fel arbete. Att du bör tänka så här att, är det så, här jag, är, det, är det så här jag vill må? Är det så här jag vill tillbringa? 10-12 timmar om dagen. Om det inte är det, då får man fråga sig så här: varför hamnar jag här då? Jag kan inget annat. Nej, då är det nog klokt att du lär dig någonting annat. För att Annars kommer du fortsätta leva exakt så här och då kommer ditt liv vara ganska miserabelt. Och det är ju tråkigt. ju Men har du någon åsikt då om... Säga, ja. Att ha ett miserabelt liv? Om du aktivt miserablar dig så spelar det ju ingen som helst roll hur mycket pengar du har. Du kan ju skapa ditt eget helvete på jorden precis lika effektivt om du har mycket pengar som om du har lite. Om jag då tar. För vi, ja, vi, vi som håller på med sparande så, vi har ju lite olika kategorier av folk som sparar av olika anledningar och en sån kategori är FIRE-människorna om du har koll på dem. Financial Independent Retire Early. Helt enkelt att de kanske gör något de inte tycker är kul. spara pengarna i aktier som är utdelande och så är deras mål att kunna gå i pension tidigt och göra det de nu faktiskt vill göra med sin fritid, men leva enbart på utdelningarna, alltså passiv inkomst. Mm. Har du någon åsikt om det tillvägagångssättet? Ja, det har jag. Och är den positiv eller negativ? Vår gamla statsminister, han sa vi har varit naiva. Och jag skulle säga att det där är nog en bra definition av en naiv idé. För Då tror man att lyckan, den är inte nu, utan lyckan den är, den är sen. Nu ska jag göra just på det här sättet för att sända längre fram. Då kommer den komma. Där borta är den mysig. För när jag, jag liksom tänkte pension, du att Ska jag sitta där och sippa på en drink och titta på havet? Okej. Okay. Det var kul i tre dagar. Efter en månad så är det alkad. Efter ett år så är det bara en sopa. Den här visionen om allt det här roliga som ska komma sen det är oftast ett effektivt sätt att förspilla ett liv. För att Den här lyckan, som du ser här borta, det är inte så att du, att du går genom livet från att du är 15 år till att du är 80 och har samma idéer. Det här målet som du hade, det kommer springa iväg och bli... Du, du hinner ju vara fem olika personer på den här livsstilen, du, vad, vad du tycker är roligt och inte göra. Så för varje dag som du tvingar dig att göra saker du inte tycker är roligt, är bara någonting, då har du, det, du, det du vet att du har gjort, det är att du har kastat bort den tiden du inte... Har, du har vantrivts, i tron om att någonting annat ska komma längre fram. Det är en dålig idé. Du lev inte så. Det var spännande. Jag tror eh, I finansvärlden så finns det ju många som kommer ha åsikter om det i och med att det är en hel livsstil för många. Ja, ja absolut. Det är inte, det är inte roligt. Och, det var någon som sa att eh, få människor är, de som är så illa och omtyckta som de som säger sanningen. Och det är tråkigt då, att jag då går in och... Så här, att din livsstil som du har, den är lite destruktiv. Det kommer inte bli något bra. Dina barn kommer inte tycka att det är coolt att du är borta för att du sen ska bli, bli en bra pappa när du är pensionär. För att då är du inte pappa längre. Så, ja. Det är en, det, jag tycker att det är en dålig lev, Dålig idé att uh, ha FIRE. Så. Men om man får vara lite djävulens advokat då? Är det är ju lätt. För en sån som dig, som har lyckats, som, har liksom, eh, som är i din position du är nu och säger de här sakerna, och för vanliga människor som säger... Liksom ja, jag har ett jobb 9-17. och jag tycker inte det är så kul. Och visst skulle det vara kul om jag fick jobba med tv-spel som är min passion men det finns inte så mycket jobb där. att hämta. Och vill jag jobba med idrott så är det inte så glassiga löner för nystart. och sånt. Kan du någon som känna att, eh, att du kan eventuellt ha en så här skevare bild mot Ja, men hur vanligt folk har det. Nej, jag tror bara att det som, det som skiljer det, det är vad du faktiskt vill med livet. Jag tror att det är lätt när man är i en viss subkultur. Du är ju en del av finansvärlden. Alla de du umgås med, det är så här spara pengar, gör pengarna större. Det här är det vi ska göra. Ni är en minoritet. Det, det är ganska få som lever i den kulturen som du lever i. De som, de som du möter varje dag i korridorerna här och som slänger... Ja, idag är jag on fire för jag ska vara en fire-kille. Det skulle jag säga inte är de vanliga människorna. De vanliga människorna kan ha helt andra visioner än att låta pengarna jobba för sig själva för att sen må bra om 30 år. Jag säger att den, den vanliga visionen för en, en vanlig hederlig arbetare, det är att göra vad man kan för att dra ner lånen på kåken. Så att, för att man kan tycka att den här kåken, den trivs jag i. Jag vill bli gammal och jag vill dö här. Det är en, en mycket friskare vision skulle jag säga, än att vara en fire. Ja, men the fire är en extrem variant där. Men om man har vanligt jobb så har jag alltid, i alla fall investeringsvärlden. Har man alltid sagt att det alla kan göra är att man månadssparar ett visst överskott av sin ekonomi i fonder för att tillväxten. Det är ju en annan femma. Det är ju superbra. Och, det är ju klokt. Att spara, det är ju liksom grunden till allting. Hela, alltså, ekonomi, det är att hushålla med pengar. Det, det är där, du, där det kan bli någonting för en vanlig knegare. Så att, det, att, en, att lägga undan pengar. Som en gammal finansminister sa en gång för länge sen, som fick otroligt mycket skit för det, som sa så här... Att, ha åtminstone en årslön på banken. Och Folk sa att det är omöjligt. Hur kan du vräka ur dig nåt sånt? Och det, skulle jag säga, det är inte alls omöjligt. Det är ungefär en målsättning som jag tycker är, är sund. För det kan, Alla kan leva upp till det. Det går inte att säga att det går inte för det går. Det är en sund målsättning. Men är vi för dåliga på att... Alltså komma igång med det. Om, man säger så här, om alla skulle göra så, då skulle vi ha väl mycket mindre ekonomisk osäkerhet bland hushållen. Om alla hade haft en buffert och mm. investerat överskottet och eh, låtit kapitalet växa. Är det något som behövs för att få igång folk? Är det något morot som behövs? Är det mer information? eller vad tycker du? Det är ju inte så att... Om man ska se samhället stort, det finns olika krafter som drar och som pockar. Du har ju det man kan slarvigt kalla för marknaden, kommersialismen, och så har du samhället i övrigt. Och det är ju inte direkt så att kommersialismen ihop med samhället har sagt så här att, vet du vad, ta inte så mycket lån, eller det, det tycker jag inte du ska göra. Kons det här med, med konsumtion, ta det tar lite lugnt med det. Utan människan matas ju från morgon till kväll, från barnsben till gammelben. Köp, köp, köp. Nu. Lycka nu, inte sen. Låna bara. Liksom. Det, är, det skickas ut reklam överallt. Bara. Kö, låna sms, låna banken, samla dina lån här. Det är ganska få som säger att du undvik att låna. Alltså, låna är ganska dåligt. För vet du vad? Grejen med lånet är att du måste betala tillbaka. Det är skittråkigt att göra det. Att vända på det, att faktiskt spara och kunna köpa. Det skulle jag säga är en underskattad eh, idé. När, Görans, när Göran Persson sa så här att den som är satt i skuld är icke fri. Det var ingen, liksom, ingen floskel eller någonting som han bara slängde ur sig för att det lät kyrkligt, utan det var, sa han för att han är klok. Det är en av de klokare sakerna som har sagts av statsministrar. Men eh, du lånar väl också, eller? Det är ju så här om, om, om jag beräknar. Hävstången blir så pass mycket bättre av att jag lånar. Och jag vet att om, min, om jag räknar helt fel nu, när den här hävstången kommer här bam, så kastar den bara iväg mina pengar. Så ska jag tänka så här att ja, det var en tråkig historia. Och så ska jag kunna sticka iväg och någonting annat. Då kan jag låna. Och särskilt då om det faller på en juridisk person. Nu har det aldrig blivit så för mig. Tack gud. Men, eh, att någonting faller här borta. Så absolut, så kan jag låna. Men om du frågar mig hur ser din privatekonomi ut? Så det första jag har gjort... Alltså det första, alltså Nu ska vi komma ihåg att jag är en fattig man med mycket pengar. Det är inte så att jag har fått en liten sudd i taget, utan jag var fattig länge. Tills jag fick en ordentlig sudd. Och det första jag gjorde det var att betala Först min flickväns studieskulder, för jag, hade ju, jag har inga. Det får, man se, det får man se som man vill. Jag sprang iväg och köpte en jättedyr eh, vit bil. Eh, också jättekorkat, men det var en livsdröm som jag liksom kunde göra. Men jag har sett till att betala av allting som har med mitt privata att göra. Jag, jag är, det finns ingenting som jag äger som jag har ett lån på. Helt Och så kan man då tycka att det var dumt, för det är bättre då att om du har en jättedyr lägenhet varför låter du inte de pengarna ligga och ticka på börsen i, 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 istället? För att det inte är sunt. För att det inte är dina pengar. Varför ska du? Om, om, om jag tycker, och nu pratar vi ju individuellt. Jag tycker stress eh, kan vara bra. Jag, jag mår bra av att jobba under stress, men det är ju en sån stress som säger att så här, om det sket sig, ja hopp, det var ju en tråkig historia. Men att, att leva under stress på ett sånt sätt att om, om det skiter sig här borta så kommer jag få sälja huset. <går> Dålig stress. Och Först nu skulle jag säga att människor har förstått att det är precis så det är, fast på riktigt. Det är ingen som har liksom tagit på allvar att när man vill låna huset. Okej, okay, Vad innebär det? Då? Nej, skitbra! Nu kan jag liksom satsa jättemycket på det här. Coolt. Så. Vad händer om det går åt pipan? Då? Nej, men det, det, det gör det nog inte. Nej, Men om, säg. Om händer ju. Ja, Vadå? De tar ditt hus, gubben. då. borta. Alltså, ska, ska vi verkligen spela med det där dina ungar bor? Alltså, ska, du, ska du säga till din dotter... Så här, vet du, vad? du går i skolan, du går i fyran. Vi måste flytta. För Pappa han eh, lirar bort pengarna här och satte huset som säkerhet. Gör inte så. Det tror jag att de allra flesta kan... Så här, när man får det lågt så här, alla köper det. Men sen har vi ju sett att till exempel när vi hade minusränta, när det nästan var gratis med pengar, så ökades belåningen för hushållen runt om. Mm. Och nu när vi fått en, ett par räntehöjningar så är det väldigt kärvt. Du, tycker du att det var fel av Riksbanken att gå hela vägen till minusränta för att sedan öka, eller, eller är det liksom hushållen själva som har varit naiva? Eller är det både och? Allting som... Nu ska vi hålla på att bli filosofiskt att allting hänger ihop. Och Grejen är att det gör det. Att Det finns ju ingenting i det här. Det är inte så att... Att hushållen spelar helt självständigt ifrån, ifrån Riksbanken och liksom att vi här borta är vi så här, egna solitärer som bara... Så här, utan det här är ju en, en gegga hur det här påverkar varandra. Om du tar bort en spelare ur det här ledet så kommer det bli jätteknasigt. Alla är beroende av varandra på olika sätt. När en spelar eh, på ett visst sätt, sänder signaler till de andra att titta, så här gör jag. Det här faller ut på ett sätt som påverkar din ekonomi. När du gör någonting, om du är en riksbank och du tar ett steg så gör du det, det av en anledning för att du tänker att om jag agerar på det här sättet så faller det ut så här och det är det jag vill. Och det är det som är hela tanken. Det är att så här, om, jag, om jag höjer räntan nu, vad, vad, är, vad är idén liksom med det? Det är ju att det är mindre disponibel inkomst. Att folk ja, med Exakt. Och om då staten så här, nej, Mindre disponibel inkomst. Här får du lite bidrag istället. Då tänker man så här att okay, staten och kapitalet... Om ni kanske inte kan prata med varandra, så kan ni väl åtminstone tolka varandra? Om du vill till exempel att någon ska spara på elen, och så gör man att här... till exempel, Så här gör vi det lite dyrare. Och Sen bara... Då får du bidrag. Wow. Okej. Okay. Och vilka får bidragen, då? Ja, det, det, det får du, till exempel. Och så pekar de på mig. så okay. Nu får jag bidrag. Jag har två pooler. Jag har sommarstuga, jag har vinterhus och jag har hösthus. och jag har Allting drar el. Och nu ska de gå tillbaka och titta hur mycket jag har pröjsat. Så nu ska jag få bidrag för att jag har en, en pool som står och kokar. någonstans. Liksom. Alltså det, är så, det är så dumt. Det, det, är så, det, det är så genant. Och det är så... Det är Titta lite på dem som har det böket på riktigt. att att man inte går ut att om, du ska, om du ska dela ut hjälp, om du går ut med matpåsar så här. Är det verkligen smart att dra till de rikaste områdena och dela ut matpåsar? Är det inte bättre då, jordbävningsoffer som inte har nåt käk? Det är klart att du måste gå ut och titta. Vilka är det som egentligen behöver? Alltså, De som har minst stålar. De ska vilja bidra. Jag ska inte ha något bidrag, så spottar på dina bidrag. Bidrag är dåligt, om det inte är just för de som verkligen verkligen behöver. Och här har vi liksom när samspelet inte riktigt hänger ihop. När någon så här, tror sig vara just en solitär. Att man så här, du, vet, du motverkar intresset. När du agerar på det här sättet, så slår du undan fötterna på honom som du är beroende av. När han ramlar, du ramlar också. Och det, ja, ibland så blir man liksom fascinerad över hur man tycker, men med en ganska enkel logisk tanke kan se i helheten, medan det som man tycker verkligen borde se i helheten inte gör det. Om man, här blir jag... Liksom så här, jag, vill, jag vill ju också ta reda på... För, för Många av de här frågorna handlar om... Så här, okay, men jag då? Hur når, om jag vill bli som Jan Emanuel, tjäna som honom, och så vidare hur går jag tillväga? Och jag antar att det enkla svaret är att det bästa vore om du hittar på ett företag som du driver framgångsrikt och tjänar en hel del stålar. Men är det den enda vägen för folk att göra? Om man är så här, ja, men jag har ingen bra idé. Jag har ingen bra affärsidé. Kan det vara en, ett alternativ? Kan det vara ett fullgott alternativ att säga, jag vet inte, men jag investerar i andra bolag som har idéer och sen hoppas jag på att de växer och att jag någon gång i slutändan även om det inte går lika fort, kan leva på passiva inkomster. Till stor del. Jag vet inte om det här är negativt eller positivt det jag ska säga, men väldigt, väldigt, men väldigt få människor har unika tankar. Jag skulle säga nästan ingen. Kanske ingen alls, när det kommer till nutid. Alla de tankarna som du bollar och tänker och känner att det här var smart. Du är inte ens tvåa på bollen. Antikens greker formulerade det bättre än vad du gjorde. Det vi har sen gjort, det är förfinat. Förändrat till en del. Och sen har tidens tand, kultur, förändrat det som, sättet som har tänkts och de framgångsfaktorer som generationer har byggt upp. Det vi gör alla, det är att vi härmar. Vi tar All utveckling, all evolution har gått ifrån, så här, hur blev, hur blev den, det första hjulet en bil? Ja, det har bara rullat vidare. Liksom. Samma sak är det med affärsidéer. Det är de som är så här, uppfinnare som är plötsligt, så här, ja, men jag uppfann, papam, någonting helt nytt. Mm, inte supervanliga. Det är en enkel sak, och jag ska säga, enkel är ju förvisso helt fel ord. Men om du, om du ser en person så känner du så här att du är på gymmet och så ser du en, en kille som är så här... Shit, vilka armar. Det där vill jag uppnå. Då kan man antingen gå hem och tänka så här, undrar det kan vara så att han bara käkar chips och kollar på video. Vad vet jag? Jag testar den grejen. Vad Eller så kör du copy-paste. Du frågar honom så här, vet du, vad, vad käkar det för någonting? Hur, hur tränar du? Är det lugnt? Kan du göra ett träningsprogram till mig? Eller så står du på distans och iakttar och tänker att okej, okay, jag härmar honom. Och sen så får du så här, du härmar hans bicepscurl och så bara märker du att du får ännu bättre pump när du vrider handen. ups Visst, du har kommit på en uppfinning men det kanske inte var, det, det var, det var inte grundidén. Så att, att ähm, gå och vänta på att du ska få liksom feeling eller hitta en idé. Eller, eller ungefär som att om du skriver en bok gå och går och väntar på att du får inspiration. Glöm din dröm. Utan eh, om du vill bli som någon, ja, Härma då den personen som du ser upp till, så slipper du se ner på dig. själv. Och då menar du att det, det är helt okej okay att köra en copy-paste? Det är det du ska göra. Så alltså det är klart som attan, varför ska, Att att springa runt den här klassiska att uppfinna hjulet det är jättedumt. Det är inte så att, att, att deran, det ni gör nu... Hela er idé. Förklara den kort. Nordnets. Mm? Tillåta handel av värdepapper. Oh. Vilka genier, va? Vilket unikum. Vilka, att, att ni har grejat det här. Men det... Ja. Och ja. gick det dåligt? Nej, era ägare är ju pissrika. Nu har de våra pissrika generationer, så att det var enklare för dem. Men likt liksom förbaskat. Framgångskoncept. Jättebra. Ja, och då bara... man, det enda man har gjort är att bara ha gjort samma sak som andra har gjort, fast kanske lite bättre. Eller ens det. Ska vi säga att en, en del av ägargruppen, i är ett börsrita så vi har många ägare, men det är Dinkelspilarna. Och en av Dinkelspilarna är John Dinkelspil, som dels grundade den här sparpodden och mötte dig i final i Robinson. Korrekt. Men där vann du. Mm. Halloj! Vi ska strax tillbaka i intervjun. Men först vill jag berätta om Nordnets julkalender. Så här är det enkelt är det. Varje dag, från 1 december till 24 december, så är det luckor med quizfrågor. Och är det så att du är bra på de här quizfrågorna, så har du chansen att tävla och vinna priser. som brukar ni gilla. Och är det så att du missat att spela det här sen 1 december, så är det lugnt. Du kan fortfarande börja på lucket 1 december och fortfarande kan tävla om att vinna priserna. Så in på Nordnets julkalender. Länken och villkoren hittar du under beskrivningen. Och tävla och lycka till! Nu ska vi tillbaka till Jan och Manuels intervju och det är det här som kommer härnäst. Senare i Sparpodden. Det är sånt där som, som nästintill är lite, lite genant. Då, som jag har, jag har jobbat en del med, med lite såna här låtsasvalutor. Uppåt 70 procent är, är noterat och välkänt av det som jag har i stora fnöskesportföljen. Så säger han så här. Äh, det här är lite insider-tips. Jag bara, äh, insider? Har du förstått nu att jag verkligen, verkligen avråder dig till det här? Jag bara, ja. Äh. Vi har eh, några tittarfrågor som är lite grann på det här ämnet. Eh, eller ja, eh, ganska mycket. Men Ta här, exempel. Karl-Johan Lagerkrantz undrar. Hur har han investerat vinsterna från bolagsförsäljningar? Lever han på kassaflödet från aktuella investeringen? Eller knaprar han från vinsterna? Är det så att du gör vinst, säljer bolaget och återinvesterar i andra bolag och sen så bara försöker leva på kassaflödet? Eller samlar du den här vinsten och knaprar på den? Eller hur, hur gör du? Nej, jag, jag försöker ha som... Um... En av mina målsättningar är att jag har ett, det jag slarvigt kallar riskkapital, som jag jobbar med. Och det ibland brukar jag säga att, säg, fyra av fem gånger går det ganska dåligt. Alltså, att jag satsar på någonting som jag tycker det här var kul. I värsta fall, för nästan allt, allt jag tycker är kul och jag hoppar på och jag gör det bara för att det är roligt blir det ibland oftast ganska dåliga affärsidéer. Utan om du bara är där för pengarna, vilket jag när jag då håller på att jobba med de här småbolagen. Så då är det snarare att finna nischer som, inte, som är per definition osexiga. Där finns det oftast liksom bättre pengar och, och liksom enklare sätt att och nå dem. Så jag har de pengarna som jag en gång har tjänat. De låter jag arbeta för sig själva. Det är inte risk. Där ligger jag bara jag ligger väldigt låg risk. Alltså jag, är så, jag är så torr, så att jag är som fnöske. Eh, och sen så tar jag ut det som är risk. Och Där kan, kan jag vara ganska oförsiktig med mig själv. För att Det är just med den medvetenheten. Jag gör ju saker som... När min, senast nu, så då, då, då säger min bankman min personliga bankman på Roslagens Sparbank. Ja, en bonnigare bank kan brukar leta efter. Där har jag varit hela mitt liv. Då säger han så här att, Janne, har du förstått nu att jag verkligen, verkligen avråder dig till det här? Jag bara, ja, tack. Och det var nästan så jag fick skriva under på att han verkligen, alltså att jag har förstått att han avråder mig. Och sådana investeringar gör jag ibland. För att, precis som alla människor så har man den här... Det finns ju en liten spelare i en. När man vet... Man, man, hör, man tittar på, dem, på de här siffrorna och man så här, det här är för bra för att vara sant. Och det vet vi alla, att då är det oftast också det. Men likt förbaskat är jag där liksom... Och, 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 och pillar. liksom. Och Hittills har jag aldrig fått vara, vara med i den här tusen-gånger-pengarna-grejen. Men alltså, återigen... det Hoppet är det sista som lämnar kroppen, men det är fortfarande... jag gör det här. för att när jag går och lägger mig och och lägger Varje dag försöker jag gå igenom så här hur har dagen har varit, vilka jag har träffat vilka tycker jag om att ha träffat. Och så tänker jag på det för att då, då, Den feelingen som du har när du somnar, den får du ofta med dig in i drömmen. och genom natten. Du sover bättre och du vaknar gladare. Och så försöker du bort de människorna som du mest bara psykad på. Men när du då har gjort en sån här investering, som den här senaste jag gjorde som är en alldeles stollig men så ligger jag ändå och fantiserar. Och du vet den här tankefostret, ungefär som när du, när du kunde drömma om att vara superman och du var liten och kunde flyga och du kunde lyfta och rädda människor, så kan jag ligga där och tänka, tänka, och så ritar jag mitt diagram i huvudet och hur det här, ja, okej, okay, och så blir det den ränta, ränta på effekterna, så bara ah, så, här. Och så, är det, så är det lite mysigt. Och sen brukar det som sagt inte falla in, men det är ändå, det har gett mig någonting, det har gett mig lite, lite Lite kul i huvudet åtminstone. Och nu vill jag prata lite grann investeringar. Och här är det roliga att jag vet att du gillar bilar. Mm. Det roliga var att vi kollade upp pressbilder på dig. Så fanns det många pressbilder med dig med bilar. Mm. Man ställde upp med en pressbild på dig bredvid bilen, eh, in till bilen och en helt utan dig med bara bilen. Mm. Men eh, det här med bilar, är det en hobby eller är det en investering? Man hör ju om att bilar generellt är en jättedålig investering. Ja, så här alltså, bilar precis som allting annat. Är ju som. Eh, också som som aktier, samtidigt en ganska dålig jämförelse. Säg som guld. Guld har ju ett värde på grund av att det är lite ovanligt och att det ändå är, man tänker, det är stabilt. Man kan ta i det. <hör> man tänker att i en situation av <hör> av krig. Alla valutor går åt pipsvängen. Du kan tälja en bit av guldet, du väger och så kan du ha det. Liksom. Men det som gör att bilar kan bli värdefulla, det är just att de är en raritet, att de är väldigt få. Och i glada dagar när du sitter på väldigt mycket pengar, då tänker du så här att jag skulle jättegärna vilja ha en raritet. Så för dem som gillar bilar de gör jättebra affärer, så länge det är jätteglada tider. De som gillar bilar och liksom har det som sin... att Jag, köp, jag, jag, jag har det som min köpa-in, och så all min säkerhet... är... Liksom, jag, jag är bilsamlarkille. Det är det som är min trygghet. Jag, i, I tider av att man inte har råd att pröjsa hyran så är det inte det första man tänker på, att jag vill ha en bensinslukande, jättekomplicerad bil som knappt går att köra framåt utan att den bara... Ja, ni förstår. Så absolut kan det vara bra. Är du tillräckligt rik så kan du köpa jättedyra bilar som går upp i värde hos andra jättesuperrika människor som har pengarna kvar. Så, så är det en investering. Men för, för om du är en vanlig... Vad ska man säga? vanlig knegare, vanlig arbetare och du ska spara pengar. Så spara inte. Tro inte att du, att du liksom, din investering är i din bil. Din bil ska vara någonting som gör dig lycklig. Köp en skön Camaro för lagom pengar. Den kommer stå sig i värde, med allra största sannolikhet, men ha inte det som din trygghet. Min utmaning i mitt intresse, som är bilar... För utmaningar tror jag om. Jag tror jag är bra för människan. Jag tror alla mår bra av, av utmaningar. En apa kan köpa en dyr bil. Alltså, det är inte svårt. Det är inte så att du får... Ja, det är okomplicerat. Ja. Mm. Det som inte en apa kan göra, det är att köpa en bil, ha den ett tag och sen kunna kränga den för lite mer, eller åtminstone inte ha förlorat pengar på det. Min utmaning i just min. Det jag leker i, det jag tycker om att göra, det är min fritidssysselsättning i bilar. Det är ju att kunna köpa bilar utan att torska på det. Helst kunna vinna på det, för att det tycker jag är roligt. För att då visar jag på att ja, men det, jag, jag, jag tycker om att vara flerbent. Att jag inte bara kan just det där och sen ingenting mer. Utan jag försöker lyckas lite med olika saker. För att jag tycker att det är roligt. Och där är mitt bilintresse. Köpa, ha bilar utan att förlora pengar. Och sista åren så, så har det gått bra. För att jag engagerar mig lite grann i det. Och sen har jag på grund av att jag har Schyssta bilhandlare och liksom kompisar som gör samma sak och man vet vilka bilar man ska beställa. Nu sitter jag och väntar på tre stycken bilar. och Då kan ju, då kan ju en människa som inte har ett bilintresse att tänka att men alltså, det verkar ju jättedumt att kasta bort pengarna på det sättet. Men det är ju för att min övertygelse, på grund av att historien har, har sett så ut, är att just de där sorternas bilar, när den väl kommer, jag får köpa den som första, kommer jag kunna ha den i ett halvår och sen säljer den för 3 400 000 mer. Och behåller jag den jättelänge, ja, då kommer jag torska supermycket pengar på den om jag inte behåller den liksom i 50 år. Men det är... Det tycker jag är kul. Och nu, ska man komma, nu, nu kommer vi till den här bibliska lite tragiska delen med att vara människa. Det är att det står... Jag tror att det är evangeliet så står det att åt de som har ska vara givet men, men åt de som inget har ska även det de har tas ifrån dem. Och Här är det ju med den rikes privilegium. Jag kan springa och och köpa en, en Lamborghini för fyra miljoner som jag är ganska trygg i att den kommer gå upp en halv miljon. Men om du ska köpa en begagnad Volvo, där har vi det svårt. Om du köper en ny Volvo, ännu värre, så är det ju en katastrofaffär. Så att det åter, återigen, så är det verkligen så att när du väl har, då kan du göra de här sakerna och det kommer gå bra. Och när du inte har så kommer du aldrig få den möjligheten. Precis som att det är, det är dyrt att vara fattig. Det är dyrare att låna, det är dyrare att köpa. Alltså allting är sämre med att vara fattig. Det är ingen höjdare. Men, men du sa innan lite grann där med copy paste Det är inte helt så dumt. Och så kollar man på, för dig går det bra. Och för många andra går det också bra som är duktiga. Och Då kollar man på vad är det de tittar på? Vad är det för branscher där och så? Vad, vad tycker du är spännande just nu? Vad är det du ligger investerad och exponerad mot? Uh... Ja. Det är sånt där som, som nästan till är lite lite genant och som jag har. Jag har jobbat en del med, med lite såna här låtsas valutor för jag tycker att det är. Krypto? jag har eh, fått titta frågor om krypto. Ja. Och, eh, krypto är roligt på lite av en ny nivå. För att när, man, när man börjar förstå som, alltså, de som Du kan hitta på ett mynt och så bara säga att det här heter Kalianka. Och, och så lyckas man göra en hype på den och sen så blir den en stund och sen försvinner den. För det, det, den är som en, som en tulpanlök. Den är liksom, den finns där och värdet är bara för att någon tycker att det var flashigt just då. Men sen så finns det ju värden i krypton utifrån som en handelsvaluta och, och, och hur man ska kunna använda sig av den här. Och när du liksom får möjligheten att se de bakomliggande idéerna kring de olika mynten och hur de ska påverka, vilka blockchains som, man, som, som fungerar och inte, så är det, en, det, är en, det är en fascinerande värld. Och det är absolut inte så, vill jag understryka, att jag uppmuntrar någon att ta del av den. Eh, jag har just nu ett intresse i det, för att jag tycker att det är intressant. och sen så Med stor sannolikhet så kommer det väl gå åt pipsvängen, men jag har ändå valt att, att jobba lite där för att jag tycker att det är eh, intressant. Men det finns ingenting... så här, det är som du, du, har ett, du skiljer dig väldigt mycket från många av mina gäster. Att du än så länge inte har nämnt någon någonting som är börsnoterat, som du tycker är så här men, det här det tycker jag är intressant. De bolagen som... Big tech. Eh, I Microsoft Alphabet ser bättre intressanta ut. Eller till exempel att men, vi har några svenska fastighetsbolag som bör komma ner i värdering. Det är ingenting sånt som du kikar på? Det är klart jag kikar på det, men... Det... Är det för tråkigt för dig? Men det, jag, jag vet inte om det är något Jag tycker till exempel att... De... Varför... Fotbollsmatcher är så väldigt dyra att köpa in för de olika tv-bolagen. Det är för att jättemånga tycker att det är superintressant. De liksom berör sig av det här. Jag har försökt att titta på fotboll och tänka så här, att nu ska jag börja heja. och känna att jag får någon form av... Så här, och jag bara, är, det är så tråkigt så att liksom, mina tår hänger rakt ner. Så alltså, sitter jag fem minuter till Jag säger skjut mig. <laughs> Och det kan, så kan också den, den reguljära, jag på och säga, aktiemarknaden te sig för mig. Alltså jag tycker att det, det är som att sitta och titta på, to, på färg som torkar. Och jag ägnar mig åt det i mitt fnöske. Där har vi alla de här. Jag har ju superduper hjärnor som sitter och tänker liksom hur, hur ser det ut just med Eriks advent, och så vidare. Men... men jag går inte igång på det. Jag, tycker inte, jag, jag sitter liksom inte och så här blir pepp på det. Jag men även om du inte går annat. igång på det, du kan ju liksom fortfarande ha det passivt. Du kan ju, så här, det är, jag har ju också aktieinnehav. Vissa är hur tråkiga som helst, mm. men de har jag. Men det är kanske inte är där jag lägger engagemang. Det är liksom passivt, jag vet att det växer, strukturell tillväxt, etc, etc. Sen har jag lite mer kryddor som jag lägger mitt engagemang med. Men för den sakens skull så har jag ju fortfarande mm. ja, men, den biten. Mitt det Är det noterat? Inte, ja, det är, det är mycket. Jag skulle säga att det kanske... Nu kommer ju min förstås att säga att jag sitter och ljuger i en podd. Men jag, jag, nu, så tar det här med en nypa salt. Jag skulle säga att uppåt 70 är, är noterat och välkänt av det som jag har i stora fnuskes, portföljen. Och det är typ när du säger välkänd, alltså det är typ nivån av Ericsson, Volvo, Delia, alltså, den gren, eller? Jag så här, Min egen favorit... och Det här bevisar då vilken, vilken otroligt tråkig finansiell person jag är. Jag, Som jag sa tidigare, jag, jag tycker den klassiska överklassen de har lyckats med någonting. De har lyckats behålla sina pengar. Vilka är bäst på att vara överklass? Jag tror jag vet, vad kommer de att säga. Ja, Det är Wallenberg. Ingen har överträffat Wallenberg. Och om du tittar på de dåliga personerna, höll jag på tillbaka dåliga. Om vi exemplifierar med en annan form av kapitalism så finns det de som kan tänka sig till exempel att sätta sitt eget personliga namn på ett varumärke, bygga hus som är sådär, sälja dem och bli, bli lite rik. Och sen när man märker att det håller på, håller på att gå åt pipsvängen, då säljer man ut aktierna, sticker därifrån. Man lämnar sitt eget företagsnamn, som, som du bär ditt eget namn, för du har ingen heder. Det är inte imponerande. Wallenberg, jag skulle säga, en av tryggheterna i Investor till exempel, det är att de har skrivit under på det. De skulle ju hellre dö, <går> än att låta det här sjunka, för att de, har, de lägger sin heder, som familj och som individer, de lever liksom i det här. Det här är dem. Och För mig är det en trygg investering, för att jag litar på källan. Alltså Ursprunget till det hela. Där lägger jag mitt förtroende. Sen kan jag ju inbilla mig att jag ska kunna gå in och analysera Investor. För att, för att, ah, det där förstår jag mig bättre på än Wallenbergarna, eller ännu mer då deras tänkare. Alltså, vem är jag och jag ens försöka? Det är klart att det, det här är... Det här är ju eliternas elit. Och jag absolut, jag, Begreppet elit är viktigt. för Det finns en elit, och de ska vi vara supertacksamma över. Och De tillhör den, definitivt. Och där tar jag rygg. För jag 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 som sagt, jag vill, om jag fick så här, Hur skulle du vilja bli? Jättegärna som Wallenberg! Men jag kommer inte bli det. Vilket jag är fullt medveten om. Men jag ser upp till dem och tycker om att det är en, jag imponeras av dem. Det får mig att... Gå tillbaka till det du faktiskt har sagt. Så många gånger här. Du, har pratat om att du vill inte vara fattig igen. Du har pratat om att du har haft en går man tillbaka i ditt släkthistoria så är det länge det var fattig och fattig och fattig. Plötsligt kommer det kapital och det är du som har tränat liksom ihop det. Och du ser upp till dem som är i överklassen. och Det finns en elit. Ja, de är, det är viktigt. Ja, alltså, I den eliten hittar positiv, du Wallenbergarna. Positiv avundsjuka, för att de har någonting som är för mig fortfarande ouppnåligt. Det är det är ungefär som samma avundsjuka som jag kan finna hos en, en läkare. eller en domare. För domare. Det är ingenting som du bara kan säga att med ett diplom. Liksom. Utan de har krigat sig till den här kompetensen och den ställningen som de har i samhället. Och Den ser jag upp till och den imponerar sig jag av. Jag försöker härma lite och skapa min egen lilla resa med dem som, som förebilder. Sen så har de är jag... förebilder för dig. familjen? så familjen som, som sådan skulle jag säga, ja... Det, så är det, så här. det är skillnad på ett föredöme och någon man härmar för att man är lite avundsjuk. Jag skulle säga att de är en blandning. För jag, jag, jag är avundsjuk på dem på ett positivt sätt. för det, det jag är avundsjuk till, det vill jag ha försöka härma och efter, efterlikna. Sen har jag ju andra förebilder när det kommer till... Utan att säga att någons personliga egenskaper är dåliga hos Wallenbergarna. Men det finns ju många politiska förebilder jag har åt helt andra håll, men som är föredömen på andra sätt. De är föredömliga för att de har lyckats hålla kvar sin ställning. Det är få som lyckas med det. Det är jättemånga som lyckas en stund och så kantrar de och går åt pipsvängen. Och min... Det jag imponeras av, det är att de har funnits och de finns kvar. Om Gud vill, så vill jag ge vidare mitt kapital för jag vill att min, mitt kommande släktträd ska pöko... poko y om Gud vill, om 300 år, så då kommer folk kunna säga så här, Ah ja, är du en sån här Emanuel? Så med allra största sannolikhet, 99 procent, så kommer det aldrig bli så. Men jag får hålla på att drömma om det, för att jag tycker jag mår bra av den drömmen. Men det tyckte jag var rätt kul att du säger, det är liksom dynastin-grejen att en vacker dag så är det liksom Wallenbergarna och Emanuelerna och alltså att ni hamnar i samma kontext. Ja, så här. Jag tror att alla... Män... Alltså, varför säljer Marvel Universe så pass bra? Jo, för att det spelar på människors drömmar. Alla människor har den här drömmen om att få vara en superhjälte. Alltså, jag tror att du frågar dig, vilken är din favorit? Min favorit är... Äh, vad heter han? Äh, han som är Quicksilver. Mm. Och grejen är att i stort sett alla har en... en, en så här, kan säga, nämna någon som man så här, skulle jag vilja vara. Drömmen som du kan se i Marvel Universe, när man kan skjuta iväg sin egen hand och man kan flyga, och man kan göra de här sakerna. Det är just så här, Det, det äggar din fantasi och du mår bra av att fantisera. Precis lik, likadant som jag ser upp till, som jag ser det som jag skulle också vilja vara en X-man. Så skulle jag också vilja att mitt släktträd stack iväg. Ungefär lika troligt, men det är fortfarande för mig en skön dröm att få bära. Ja, men det, det köper jag. Jag kan ju säga att eh, många gånger jag ibland drömmer om podden och hur jag ska ta den till nästa nivå. Och fantiserar mm. intervjuerna med gästerna, mm. inklusive denna. Mm. Eh, så att, eh, eh, Jag ska gå in på lite få frågor till för att eh, jag, de, är, de, är, de är så många som har frågat. Ekka Lundin frågar. Bästa respektive sämsta aktieaffär? Jag eh, fick ett tips av en mäklare i Norrtälje. den här så hör ni ju... liksom så här, Nu pratar vi inte alltså aktiemäklare, ja. Vi pratar alltså mäklare-mäklare. Alltså sälj, fastighetsmäklare. Som, som, som säljer ja. lägenheter. Mm. Så en fastighetsmäklare som säljer lägenheter i Norrtälje kommer med ett tips. Det mm. äh, enda jag kan ursäkta mig med är att det, det här är väldigt länge sedan. Och då, då säger han också så här, vilket också visar på sanningen i att girigheten slår bort fötterna på dig. Så säger han så här... Äh, det här är lite insider-tips. Jag bara... Äh, insider? Det måste betyda att då någon det är det som säkert. vet... Ja, ja. Och för Då är det liksom så här, också lite fusk. Då är det så här... Mm. Så då Min girighet bara... Äh. Så både insider och tips. Alltså. Han bara... Äh, vad är det, då? Han bara... Fly me. Det är ett eh, flygbolag som bara, bam, det är på gång. Liksom. Jag har lagt in och så mycket och, och jag känner en som sitter i och han styrelse och han snackar med den och så snart smäller det. Och det gjorde det. För jag lagt in. Eh, mycket pengar utifrån den situation som jag hade då. Och eh, på den tiden så kunde du liksom inte gå in i någon mobiltelefon och titta hur saker och ting hade, hade gått för att det fanns inga sådana mobiltelefoner. Så jag går in på Roslagens Sparbank så säger jag så här, hej, kan, kan vi gå igenom mina aktier? Och de bara, så går man in i det här rummet där man satt och så vrider de på skärmen och så, så här. Nästan som att man knackar på skärmen för att det var ett streck där. Och jag sa, men varför är det det? Det är ju jättekonstigt. <laughs> jo, det kan jag säga. För att den, de gick i konkurs då. <hör> jag antar att det är din sämsta. Ja, den var då. Den var inte bra <hör> <Jag> började... <hör> Om vi, om vi vänder på det. Det var en Fråga i två delar. Vilken är mm. den bästa? då? Ja, alltså, Och Här är brukar det alltid min... vara en debatt. Ska man ta den som är i bäst i procent eller bäst i kronor? Du får välja. Mm. Jag vet ju om att, att, att människor oftast mår bättre av att, att höra andra människors tillkortakommanden. Så först vill jag erkänna att under lång, lång tid var Telia min bästa aktie. Och då ska vi då veta att jag köpte ju då eh, när Telia introducerades på uppmaning av alla kloka politiker som sa att det här kommer vara liksom folkaktier och den kommer gå jättebra. Den gick ju käpprätt åt pipsvängen, men den överlevde ju åtminstone. Det sa ganska mycket om mina andra aktier, hur det hade gått. Så jag har varit en otroligt dålig aktiekille eh, i grunden. Eh, första gången jag handlade värdepapper överhuvudtaget. Den som har blivit bäst för mig. Eh, och det är ju på grund av sparandets inneboende succé. För att När du spar, så gör du inte av med... och Ligger bara kvar även när det, när det går dåligt, och så fortsätter du bara putta in hela tiden. Som van typ typ Ja, ish. Ish. Mm, ish så. Så har just eh, Investor varit mitt eh, bästa... I kronor i alla fall. Men det känns också achievable för vanliga knegare. Ja, så in i vasken. Sen har jag ju visst så här som har sprungit iväg så här och som man har sålt av. Men det har inte alls varit detsamma. För det som händer, många tror att tänk, varför köpte jag inte den här aktien när den stod i 0,3 öre? Jo, ja, det kunde du ha gjort, men du hade sålt den när den stod i en krona. Nu står den i 3000 spänn. Risken att du skulle ha haft is i magen och behållit den här aktien hela vägen upp den är minimal. Så det är lätt att gå tillbaka och, ha, och, och bara dränka sig själv i ångest. Varför sålde jag? Varför köpte jag inte? Och så vidare. Ja, för det, det, det ligger i vår natur. Det, det, det är sånt där som du måste bestämma från början. Det här köper jag nu. Den ska ligga där i tio år oavsett vad som händer. Rör den inte. Du får liksom göra en överenskommelse med dig själv. Skriv under med ditt eget namn. Rör inte. Jag lovar. På heder och samvete. Trum, tummen. Så får man göra då, om man ska tro att man ska få vara med i det där det racet någon gång. Vi brukar säga att backtrading, så skulle alla vara aktieproffs. Om man kunde mm. bara gå tillbaka och säga, om jag bara hade köpt där, mm. sålt mm. där, behållt dit. Och då kommer jag till den sista frågan som väldigt många har frågat. Vad tar du i bänk? Alltså bänk är absolut ingen favorit. Jag tycker Man får ont i axlarna av bänk. Det låter bänk. som du redan nu ursäktar vad du kommer säga sen. Nej, jag, jag, är att jag, jag, har, jag har nog inte max, maxat i bänk sen jag var kanske 25. kanske. Och jag har aldrig tagit över 150 kilo, i hela mitt liv, så jag är absolut ingen strång. Om man nu ska tänka på just bröstpress... Så jag är hyfsat stark i, i hantelpress har ett personligt rekord i jag tror att det är 65-kilos hantlar som jag har lyft. Absolut inget märkvärdigt, men ändå, ja, det är, jag tror att det är sunt att tävla med sig själv när man just ska lyfta saker. Se där! Hörrni, alltså jag får inte ta mer tid, för nu, nu har vi gått över tiden med marginal. Eh, stort tack för att du var här, Jan Emanuel. Och vi på Sparpodden är tillbaka. Missa inte oss då. På återseende! Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och Dessutom, vill du se mer, så har vi fler videor här borta. Klicka!